här kommer fem tips för att glida. Här kommer fem tips för att ladda inför ett tungt pass. Kom igen, Bella. Kom igen! Kör vi, Bella. Tips 1. Gör inte massa annat innan passet. Gå inte långa promenader. Gör inte massa saker som gör dig fysiskt eller psykiskt utmattad. Tips 2. Visualisera hur du vill att vikterna ska kännas och hur du vill att passet ska gå innan du går till passet. Tips 3. Strunta inte i uppvärmningen. Och strunta inte i dina aktiveringsövningar som du tycker är bra. Om jag ska köra böj eller mark så lägger jag ganska mycket extra tid på att få igång rumpa, ländrygg, bröstrygg, axlar, lår i princip. Hela kroppen i princip, men framförallt rumpan. Tips 4. Försök att tänka att du alltid kommer klara det. Nästan alla gånger som jag inte har klarat ett lyft så är det för att jag har tänkt innan lyftet att det här kommer inte gå. Det kanske säger sig självt, men det är ganska svårt att inte tänka det. Försök att jobba fram en tankebana som du alltid... Försök att alltid tänka att du kommer klara det. Tips 5. Tips 5. Det är svårt. Det är lite tips 5. Tips 5. Om du siktar på ett tungt lyft eller ett tungt toppset så steg upp mot det sättet. Utan att göra allt för många repetitioner innan som du bränner ut energin på.